God dagens, Niklas är här. Välkomna till dagens avsnitt där jag kör igång med IFUs Speed Challenge Hungry Man. Och det gäller ju på 30 minuter att samla ihop så många unika matobjekt som möjligt. Det finns maximalt 24 stycken man kan samla ihop. Och vissa av dem är ju fullständigt hopplösa att få ihop naturligtvis på 30 minuter. Men många av dem kan man ju klara. Initialt får man stå och vänta lite här för att värden måste genereras och så innan man sätter igång klockan. Tyvärr visade det sig att jag väntar ju inte tillräckligt länge då, va, för att det blir så tråkig film då. Va? Och så jag satt igång redan efter en halv minut här och började springa iväg. Och ni ser vad som händer då. Frameraten blir jättedålig och fraps fullständigt flippar ur här faktiskt. Så att de första sekunderna här kommer ni faktiskt inte se. Det bara laggar extremt mycket. Jag har under dagen här suttit och gjort ett tiotal försök faktiskt och spelat det här. Och det här var egentligen inte den här vändan som... den här omgången som gick bäst så att säga. Men här blev jag åtminstone färdig då, va? Utan att bli skjuten av ett skeleton med en förbättrad pilbåge med flame till exempel. Då, va? Som jag blev en omgång här när jag hade jättebra poäng på gång faktiskt. Och så ute i öknen där mitt i natten så blev jag skjuten då med en sån här... pilbågen med flamma på då, va? Så att jag brann upp helt enkelt och det var ju inte lite surt då ju naturligtvis. Annars så det hänger ju jättemycket på var man hamnar någonstans. Den här starten är katastrofdålig också. Helt klart en av de sämsta starterna faktiskt. Jag hamnar ju ändå i en djungel, va. Faktum är att i det här läget så är jag redo att ge upp den här världen och starta om på nytt så att säga. För det här läget är ju fullständigt hopplöst faktiskt. Nu jag slår ju bort första. Det har gått 2,5 minuter här nu, va? Och jag har ju inte kommit någon vart, va. Jag har liksom inte ens. Det är inte ens lönt att hugga träd och så, va? Nu. Och jag kommer liksom inte ur den här djungeln eller någonting. Men så att det har otrolig betydelse då. Jag hörde från någon annan som hade spelat här att om man råkar födas då alldeles in till en by då, va, och det finns ett råkar finnas ett djungeltempel eller ett sandtempel alldeles in till dessutom och sådär, va, så kan man ju få en rätt så trevlig resa och få ihop jättemånga poäng på 30 minuter. Men jag har legat någonstans mellan 12 och 15 poäng här de gånger jag har spelat ända till slut då. Och fast det har varit jag har chansat några gånger också och då har det gått åt pipan så att säga och jag har gått och dött helt enkelt. Så att man blir lite trött på det efter ett tag. Jag tänkte nej, nu måste jag få ihop en film, va? Och sen så får man då en superdålig start och det fick jag här också, va? Så jag var riktigt, riktigt läst på det här, så tänkte jag, vad i tusan, nu har det gått 3,5 minuter här, jag har fortfarande liksom, jag har inte kommit någonstans, va. Jag skulle säkert kunna stanna här och hugga ner någon ek och hoppas på äpple och kunna ta korna på samma vända, va. Men det är ju inte det som avgör, va? Utan saken är att man måste hitta en by. Framförallt så vill man ju ha tag i potatis då, va? Och morötter. Och sedan så i byarna då, så om man riktigt tur så hittar man ju dessutom en guldklimp där, va? Och då är man hemma då med att göra en guldmorot och guldäpple. Fast man behöver ju säga 2 stycken guldklumpar, då behöver man. Så att nu är vi uppe i 4,5 minut och läget ser ju riktigt katastrofdåligt ut. Nu kommer jag äntligen ut ur djungeln där, va, och hitta en öken då, och då är ju förhoppningen då att man springer in i öknen här och man kan hitta en by, va. Som ni upptäcker då, va, att, eller som ni då har märkt, va, att jag har ju inte ens stannat och huggt trä här, och då ställer ju till lite problem när jag kommer bort här till den här byn då som är tack och lov hittar då.
Att jag kan inte göra de saker jag vill borta i byn här helt enkelt, eftersom jag inte har något, jag har inga verktyg och jag har inget virke eller någonting med mig då va. Jag börjar bli rejält hungrig här också va. Så att ja, det var väl lite si sådär va. Så, lite potatis där. Börja med att käka lite. Av alla försök jag gjort idag så har jag faktiskt inte lyckats få giftpotatis en enda gång. Och det var ju extremt märkligt tycker jag. Jag vet inte vad man ska göra för att få giftpotatisen ärligt talat. Och nu visade det sig dessutom att i den här byn då så fanns det inga morötter då. Det var ju typiskt. Jag vet inte, jag slog inte, missade jag någonting där? Säg inte att jag missar någonting. Jag sitter ju och kommenterar detta i efterhand nu. Och det såg nästan ut som jag missade en rad där. Jag hoppas jag inte missar något sen. Men å andra sidan så kommer jag väl på då att jag har inga verktyg med mig då va. Och så har jag en spindel och så blir jag lite nervös här. Men jag vet ju att jag sprang förbi de där kussorna där tidigare. Och där borta fanns det ju ekträd. Så att det blev till att springa tillbaka då. Och då har vi redan uppe i 6:20 nu va. Oj, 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 vad tiden rinner iväg. Jag har inte fått gjort någonting vettigt. Men i och för sig få tag i potatisen. Det är jätteviktigt. 6 vete här. Jag hade lagt upp en plan här för vad jag skulle ha tag i. Äpple är ju självklart. Och den är så pass enkel så äpple måste man ha va. Pumpapaj har jag faktiskt i alla försök jag gjort idag så har jag lyckats göra pumpapaj. Och det gör man ju med en pumpa, socker och ägg då. Sedan så potatis då och bakad potatis är ju givna. Sedan så vill man då ha en giftpotatis också. Men av någon anledning som jag har inte alls lyckats hitta det alls idag. Spindelöga, då gäller det ju att man är ute, när man är ute på natten då, att man får tag i det. Och det får man inte på första spindeln heller naturligtvis, ett spindelöga. Ruttet kött, då gäller det att man får tag i någon zombie där va. Eller om man har tur då och hittar någon sån här tempel av något slag då, så kan man hitta zombiekött i sådan också har jag för mig. Nu sitter Linus kommentarer bredvid också att man kan naturligtvis få morot och potatis av zombisar också va. Fast man har inte tid att springa och slöja zombisar, det är rätt så farligt att göra det. Natten är rätt kort visar det sig dessutom. Sedan så morot vill man ju då ha va. Nu lyckades jag inte få tag i morot här då va. Det var ju hyggligt surt. Sedan kyckling är ju naturligtvis given också att man tar va? Och även grillad sådan. Biff och grillad biff, ja, ni såg kussarna där innan va, så det är bara att ta i tur med. Och sedan fläsk och grillat fläsk då, det är ju också självklart när man hittar grisarna va. Bröd, ni såg att jag fick tag i 6 vete då va, så att brödet är ju hemma. Och sen så kan man göra kaka och det behövs ju 2 vete och kakaböna till det. Och kakaböna tog jag där direkt där jag spånade då. Så att det är också hemma med i detta läge. Sedan svampstuvning har jag gjort i alla försök tidigare också här under dagen faktiskt. Det har faktiskt varit nästan en av de enklaste sakerna. Men å andra sidan, om man föds på taskiga ställen då va, så Så är det naturligt att man hittar svampen va? Att, om man hamnar ut i sumpmark och sådär. I ett av försöken som jag hade under dagen här så föddes jag faktiskt i ett snölandskap. Och jag sprang omkring 15-20 minuter där det var snö och is bara. Och blev helt förtvivlad. Hittade absolut ingenting. Fullständigt katastrofomgång där va? Som jag då bara avbröt eftersom jag... Det gick så dåligt helt enkelt. Sedan så lite svårare saker att få tag på då. Det är fisk då va. Eftersom det tar rätt lång tid. Så det är om man har tid över på slutet. Så skulle man kunna satsa på det va. Men det är inte självklart. Att man tar fisken där faktiskt.
Melon är ju riktig överkurs också, för att då måste man ju ner i en sån här gruva och hitta en kista där det finns melonfrö i. Och jag har inte försökt att hoppa ner i någon gruva överhuvudtaget här faktiskt. Det tar för lång tid helt enkelt. Tårta är ju också överkurs då, va? Där ska man ha 3 vete, 2 socker, 1 ägg. Men det svåraste då, det är ju 3 hinkar mjölk då, va? Och det är ju det att man får tag i 9 järn då. Det är inte helt enkelt faktiskt. Även om ni såg att jag såg järn här nere i gruvan och skippade faktiskt, va? Sedan så guldäpple, det kan man faktiskt klara av, för då behöver man bara de här gold nuggets där, va. Så hittar man bara en sån här gold ingot någonstans, så får man ju 9 stycken nuggets av den, och då man behöver bara 8 då för att fixa till guldäpplet där, va. Likaså guldmorot, om man nu skulle ha fått tag i tillräckligt med guld och dessutom ha fått tag i morot. Sen så finns det här superguldäpplet också, som man behöver guldblock till att göra, och det är ju bara löjligt, va? Så många guld får man inte tag i på 30 minuter. Men så min plan där, det var ju, nu har jag svamlat igenom alltihopa då. Det var egentligen att sikta på 17 poäng. Det var att skippa fisken, skippa melonen, skippa tårtan, guldäpple, guldmorot och det här superguldäpplet skulle jag också skippa då. Men alla de andra skulle jag då ha tag i. Och det lyckades jag med under varje försök jag gjorde under dagen här, så lyckades jag faktiskt få tag i dem. Det var kul med den där spindeln där förresten, va, som springer ner i marken. Det är kul, lätt att slå på den när han glitchar där. Ni kanske märker här hela tiden när jag springer sådär, så laddar världen in extremt dåligt. Det var jättestörigt. Det var faktiskt 2 omgångar som avbröts på grund av att det glitchade ur. Ena gången så fick jag så dålig framerate så att en zombie gick och slog ihjäl mig, som jag såg inte honom bara. Och en annan gång så trillade jag helt enkelt ner, för att världen fanns inte där. Så att jag bara trillade ner och dog helt enkelt. Som ni ser där till vänster då, att oj, det finns ingen värld där. Man ser ingenting. Vad har man framför sig liksom? Men så lite zombiekött här. Kan man ju säkra. Där var den säkra den. Så att 17 poäng var liksom det jag siktade på här. Så att nu får ni hålla er till tåd, så titta ända till slutet och se hur många poäng jag verkligen fick då, så att säga. Och jag fick in rapporter här att folk lyckades med 18 poäng och grejer här. Det var flera stycken som har rapporterat in 18 poäng här till mig på Skype under dagen. Och ja, det är ju bara att gratulera. Men som sagt, det hänger rätt mycket. Har man tur i början här och kommer på rätt ställe, så... För saken är den att under vissa av mina försök har jag haft lite mer tur i starten då. Så jag lyckats göra både guldäpple och guldmorot då, va. För att jag har fått tag i guld då, till exempel. I ett djungeltempel var det i ena fallet här för mig. Och jag sprang väl på både ett djungeltempel och ett sandtempel i den vändan där, va. Jag hade en riktigt bra omgång där faktiskt. Jag trodde jag skulle kunna komma upp i de där 18 poängen, kanske till och med 19, va. Men som sagt, så uppenbarade sig ett sånt här skeleton med en förbättrad pilbåge som jag brann upp av helt enkelt. Och nu ser ni här mina hjärtan, oj. Det var inte mycket med dem, så det är bättre att fly än illa fäkta då, är ju talesätt för dem. Så att jag springer därifrån helt enkelt. Och ni hörde där i bakgrunden också, va, att det kom en creeper och ville spränga mig. Så att, men det är surt här att världen inte laddar in, för att det är mycket möjligt att jag missar att det finns någonting här runt omkring. Och jag blir rätt sur på det i detta läget. Ni ser hur mycket det inte laddar in där helt enkelt, va. Dessutom var det fullt med monster, så jag har inte koll på läget. Så jag hoppar faktiskt upp här och står stilla i några sekunder och hoppas på att det ska ladda in. Och medan mina hjärtan kommer tillbaka. Och så kollar jag över läget då, vad jag har fått ihop här.
Och så kan man börja förbereda lite, slänga bort sånt som man inte behöver. Det kan ju vara en god idé också. För man får ju fullt i inventarieförteckningen där. Det där sockret, det behöver man då tillsammans med pumpan och ägg då, för att göra pumpapajen. Jaha, så står man här och väntar. Nu har laddat in lite bättre här. Men alltså jag kommer inte tillbaka till... Det var 1000, nu inser jag det, att jag kommer alltså inte tillbaka till byn där. För jag tror jag missade att gå igenom någon odling där. Så att det kanske fanns morotar trots allt som jag inte lyckades få med mig då. Det var ju förfärligt förargligt faktiskt. Så att det var ju helt klart ett misstag. Annars tyckte jag hade lite otur på den här omgången då faktiskt. Jag kunde gott haft lite mer tur tyckte jag. Helt enkelt. Men man ska inte klaga. Jag kan ju glädja mig då med att jag får å andra sidan då en så pass dålig poäng den här omgången där va. Så att många av er ska kunna klara av och klå den helt enkelt. Oj, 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 nu svinner hjärtan här på löpande band igen. Och inget spindelöga fick jag där heller. Så jag lyckades få tag i spindelöga. Undrar som jag hade plockat upp ett träd här då. Och det gick till. Fast här är det ju ett riktigt kasst läge nu va. Nu är det bara... Oops. Jag tänkte vad tusan är det som händer om backar rakt in i kaktus. Den är på två hjärtan. Och så laddar inte världen in. Det är ju fullständigt hopplöst. Och så kommer det någon spindel efter. Man ska kunna klara dem där. Om man håller sig där nere i vattnet så ska man klara av dem ganska så bra då. Och så kommer det ett skeleton som får syn på mig. Och då får vi simma ner i vattnet. Jag fattar inte hur de klarar av att skjuta så bra ner i vattnet där. Det är lite störigt faktiskt. Jaha, så att nej, den där byn kunde jag inte komma tillbaka till med andra ord. Så att och så får man ta och simma lite. Nu har det gått... Nu visar tiden 17:20, fast det var de första 30 sekunderna, ärligt talat, de stod ju faktiskt och väntade på att vi skulle sätta igång. Va? Så att, det var inte då tidtagningen började. Jaha, så att just i det här läget så har jag inte många poäng. Och det här är det ju läge att ge upp också faktiskt. För att det här blev liksom, det här kan ju inte bli bra va. Och dessutom laddar då inte världen in här. Det är fullständigt hopplöst. Jag vet inte vad det som har hänt med min dator här. Jag försökte ändra minnesinställningarna till Java då helt enkelt va. Så att när man kör Minecraft då så skulle den få lite mer minne där. Så att det inte skulle vara ett problem. Jag såg att IFO höll på att göra det i något avsnitt för någon vecka sedan här va. Och ökade minnesmängden rätt så ordentligt och för att just bli av med vissa av de här problemen att världen inte laddade in. Fast de problemen var nog större i när man kör Minecraft 1.5 då. Det här är ju version 1.4.7. Så, lite land och så kommer det naturligtvis direkt ett skeleton och skjuter efter en. Och så möter man en creeper. Och ja, det är bara att se till den då försvinna iväg. Och det var en creeper till jag sprang förbi. Och så det är fullständigt hopplöst. Man springer in i skogen här och världen inte laddar in va. Man kan springa in i precis var som helst och trilla ner i en lavapöl. Ja, lite synd. Men alltså, saken är ju den också att det tar tid för datorn att generera. Eller för Minecraft att generera världen här också. För att, kommer en mycket ny värld här som jag springer rakt in i där va. Så att planen här nu, alltså, jag behöver ju svamp där va. Är ju en sak jag behöver. Jag behöver kyckling va. Det har jag inte plockat än. Jag har inte plockat gris heller va. Så att det är ju jättemycket kvar här och som jag måste ha tag i. Å andra sidan så kanske om man har riktigt tur så kanske man kan satsa på att få tag i någon av de fiskarna istället va.
Det är ju en ren chansning va, om det funkar eller inte, för att det kan ju ta hyggligt lång tid att få tag i någon fisk va. Det kan ju gladligen ta 5 minuter innan man får en överhuvudtaget. Så att, men nu har jag lite tur här, eller tur och tur. Jag kommer ut rakt ut i vatten här va. Jag borde gjort mig en båt här med mig en gång. Men jag ser, har man lite cavesound där också, då blir man ju lite nällad faktiskt att hoppa ner där. Ni såg kanske, det fanns en krok ner i vattnet där. Nu fanns det chicken här då ja. Nu hade jag ju ändå ingen pumpa då va, så att det var inte lönt att stå och vänta på ägg här va, utan så undrar jag var tog köttet vägen någonstans, där var det. Nej, jag såg ju den här sumpmarken här framför mig där va. Och där hoppas man ju på att hitta svamp till svampstuvning då naturligtvis. Och så kan jag passa på medan jag håller på att grilla mitt kött och så. Så kan jag hugga ner några ekar där för att hoppas på att få äpple. Det är ju väldigt lustigt egentligen att man hugger ner ekträd för att få äpple. Så fungerar det ju inte riktigt på riktigt om vi säger som så. Det får ju gärna vara någon form av äppleträd. Man hugger ner ekar kan man i bästa fall få lite ekollon av. Eller ärligt talat, vi hade en väldigt stor ek här på vår tomt då. Och där fick vi vansinniga mängder ekollon faktiskt. Och så vi hade alltid gått om ekorrar vissa tider på året här. Och så gäller det att välja rätt verktyg här också som ni säger. Men den eken har vi inte kvar längre. Utan när vi byggde till vårt hus här så var vi tvungna till att fälla den där eken då. Det krabbarna lite ledsna, men det fanns inget alternativ faktiskt. Men nu ska vi inte prata mer om ek. Nu ska vi se här. Nu börjar det ju närma sig slutet här. Nu, ni märker här nu är jag riktigt stirrig här. Nu bara slänger sakerna omkring mig. I fullständigt kaos här. Det är fullständig panik här nu liksom för att få ihop en anständig poäng innan tiden går ut va. Och så säger jag, här har jag inte grillat än. Och faktum var att i det här läget så kommenterar Linus här vad jag glömde för någonting här emellanåt. Så att jag tappar bort vissa saker där. Men ett problem här då är att jag har inte fått tag i den här röda svampen än. Och det här blev inte många poäng av det. Där fick jag äntligen tag i ett äpple där va. Så då behöver jag inte hugga fler träd. Det var ju förväl och där var kakorna. Och hur många poäng är det nu? Det är 7 poäng där va. Och vad har vi sen? Vi har... oj vad jag håller på här och hattar. Jag blir helt stirrig. Där hade vi en potatis ja, och vi hade ett spindelöga, vi hade en bakad potatis. Vi hade ruttet zombiekött, vi uppe i 11 poäng va. Och så ska vi ha i den grillade fläskköttet där också, det är 12 poäng. Men var tusan håller nu den där svamparna vägen då? Var håller de hus med nu? Har de tagit vägen? Och nu blir det ett förfärligt dyrande här. För nu, alltså nu, det är fullständigt panik här. Nu chansar jag jättemycket här. Bara springa omkring och hoppas på att få tag i de där svamparna. Håller på att trilla ner något hål här också. Borde kanske tagit den vända ner där och sett om där var en sån svamp där nere faktiskt. För saken är den att som det kommer att visa sig här då, att jag hittar faktiskt ingen. Det är helt makalöst. Det är det enda försöket under hela dagen där jag inte har lyckats göra svampstuvning. Och det är alltså för att jag inte lyckats hitta den där rackarns röda svampen. Och det var ju fantastiskt märkligt. Så att ja, jag får panik här och så tar det tid att simma och allt möjligt här. Så att nu finns det ju, nu får man ju välja här vad man ska göra. Och
Då får man ju chansa här på, det finns ju trots allt vatten här va, så att då, ja visst, man kan chansa på att titta när efter svamp där. Man kan ju chansa på att få någon fisk då va. Nu finns det ju liksom inget att förlora. Så att vara uppe i nu här, det är 13 poäng va. Och så är det då, nu gör jag den där skålen också. Och så har jag svampen där, men det är inte den röda svampen. Och jag har inte gift potatis. Så nu funderar jag här, vad tusen kan jag göra för någonting? Jag gör ett fiskespö för att göra två olika saker som tänker jag chansa på här nu. Va? Det ena är att få gift potatis och det andra är att få fisk. Ner. Jag vet inte varför jag gjorde så stort här med en gång. Men. Så nu gäller det. Nu gäller det. Jag har sex stycken renmjöl. Och simmar ner och kollar. Nej, ingen gift potatis. Sen är jag inte riktigt säker på om man bara planterar och sen så tar upp dem igen. Om man kan få gift potatis. Så att eftersom jag inte var säker så är det bara att skippa det. Så att vad ska man nu ta sig till? Ja, det blir ju till att försöka ta de där fisken va. Och först en vända till här och se om man kan hitta den här röda svampen. Det är lite märkligt att man hör fladdermusen där i bakgrunden. Och, så det finns någon trevlig grotta där. Det borde man kanske tittat ner i den. Och som ni vet då så tar det ju en evig tid med fisk. Och jag har ju jättetur där att få en fisk alltså. Och där fick jag en till fast den lyckas inte plocka upp. Så att, nej, då tar vi in den här vändan då. Jag vet inte om de har gjort det lättare i 1.5 sen att fiska. Jag gör alltid. Jag fiskar aldrig liksom. Jag har extrem tur här. Jag har för länge sedan gett upp det där med att fiska. För att det tar så evig tid. Va? Och man får ju nästan ingenting av det. Va? Så att där har jag gett upp sedan länge. Så att där har vi. Vad har vi nu? 14 poäng var så blir det 15 med den grillade där. Och nu vill jag ha tag i en flugsvamp här. Och sen så vet jag ju då att det tog en evig tid där med att simma förra gången. Så att det är lika bra att göra en båt tänker jag. Så tänker jag måste ha en komma tillbaka också. Jag borde gjort fler med en gång kan jag ju säga. För att naturligtvis så laggar det återigen här framme då va. När jag kör så jag kommer att köra rakt in i land här så småningom. Lite olyckligt. Så fixar vi så många vi kan. Som här säger, tror jag ju det är vatten. Och så tittar jag och så, oj san. Och så försöker jag vända men det gick inget vidare där va. Jag hade inte sån tur så att det var hans någon pumpa som växte där heller, nej. För att annars hade jag väl egentligen ingredienser. Nej, det hade jag inte. Jag fick aldrig tag i eget där, nej. Annars har jag gjort många pumpapajor under dagen här också. Så att, ja. Det var väl si så där med detta, va? Ja. Så att summa summarum kan jag redan nu avslöja då. Va? Nu kör jag sönder en båt till här då naturligtvis. Det blir liksom inte fler poäng här då. Va? Jag hittar ingen svamp där va? Och jag råkar inte hitta något guld här på slutet och så heller. Det hade ju hjälpt om världen hade laddat in där nu så hade jag ju kanske sett om det hade funnits något. Ja, för att jag ser där att jag gick inte till höger där riktigt som jag borde ha kunnat göra. Alltså vänster nu i bild. Så att blir det, nu är det bara någon minut kvar här, knappt en minut va.
Så att nu är det bara, nu inser jag att jag borde ha gjort fler båtar innan. Och slänger allting omkring mig och så sticker tillbaka. Nej, så det blev ju 15 poäng av detta va? Så att det är väl ett okej resultat faktiskt. Med tanke på den extremt dåliga starten jag hade där. Så får man väl vara nöjd va? Jag borde så att säga kunnat få en poäng till där med den där med svampstuvning va? Och sedan hade jag fått en morot där borta hos byinvånarna då dessutom va? Så hade det varit 17 poäng och där tycker jag det är helt okej okay, va. Har man sån tur sedan så att man får tag i guld någonstans så blir det ju naturligtvis kan det bli både 18 och 19. Men så gick det. Så där var det slut. Då ser ni, 15 stycken unika matobjekt blev det. Och med andra ord 15 poäng. Så bättre än så blev det inte. Idag i alla fall. Jag vet katsingen om jag gör kast med det imorgon. Jag vill nog ta och bygga någonting imorgon istället. Men jag tycker ni ska prova själva. Prova själva för tusan. Det är inte lätt. Så att och Linus säger att det kan vara roligt. Ja, det är jätteroligt faktiskt. Så prova det. Ha skoj. Vi säger så. Hej då.